Hej cykeln. Bravo. Oj, ta emot dig. Bra. Han cyklar. Bravo dig. Aj! Du cyklar ju. Vad duktig du är. Titta vart du cyklar. Bravo Tim, vad duktig du är. Titta framåt gubben. Ha lite mer fart. Akta sabeln. Oj, snyggt. Bravo Tim. Du kan ju på en gång. Får du komma ihåg att bromsa vid vägen men. Här kommer någon annan cykel. Hej, vad duktig du är. Och det kliver av cykeln. Är du också ute och cyklar? Oj, gick det bra?